Så där va? Mm. Hej och välkomna ska ni vara till Peters lilla tipshörna när det gäller mat, näring och dryck. Vi ska göra något väldigt enkelt här ikväll. Vi ska göra oss en Bloody Mary som innehåller både lite mat och lite dryck. Och lite vi häller i lite, här har jag vanlig tomatjuice faktiskt. Och man tar en skvätt tabasco upp i här. Och för att förenkla alltihopa så har jag också en sån här forest blender som är kryddmix, så det ska gå lite. Ja, det är... Jag sitter på toaletten. Får vänta lite. Så pockar det på. Det är just i de här lägena som man behöver lite lugn och ro. En kvist selleri att röra runt med. Och så toppar vi med en riktig jävel, alltså. En bra stänkare så där innan det här börjar. Och så rör man runt. Och så tar man sig lite... Jättegott. Och så tänder vi på det. Där satt det. Lycka till. Fan. Jag vet inte, du har barn? Ja, en pojke. En kille? Ja. Och du har också unga? Två va? Ja, två tjejer. Två tjejer har du. Och en hund har du. Har jag. Och en kille också. Och en kille också. Ja. Du har gängat mycket du. Ja. och så har du en nytt förhållande, ganska nytt förhållande. Mm. Äter man mer mat då, när man är nykär, eller är det bara bumpa, eller vad ska jag säga? Ja, nu skrattar Jonas, jag tyckte han var roligt. Mm. Hej och välkomna till programmet. Nu äter vi som fan igen ett litet matlagningsprogram som vi ska ha i lycka till den här veckan. Alltså, det är ju fredag kväll, jag vet inte, jag håller på att laga stroganoff som ni ser. Det finns ju många olika typer av stroganoff. Korv stroganoff är ju en stroganoff. Här har man på lira här uppe. Jag har radion på också. Där är det Arvo Pärt som spelar. Det ska vi inte ha. Det finns ju då exempelvis korv stroganoff, kött stroganoff. Och vi ska ha den här lilla gynnaren idag. Nils stroganoff, alltså Nisse. Den bara lägger man bara i pannan så låter man honom gå några minuter här i löken på det här. Och sen så tar vi kelda. Den här fina tomatkeldan och rör upp i. Så har vi nilstrågan. Det finns också kukstrågan om fast. Man tar genitalien när man använder hela djuret. Nils, han är med oss igen här. Välkomna vi på honom i värmen. Se oss alltså stroganoff-program. Vi pratar bara stroganoff i lycka till idag. Vad roligt. Det finns också hår stroganoff. Man klipper ner lite hår i sig. Men ändå med den soppan så räddar du alltihopa. Det finns även, ja, vi har en lång lista på stroganoff. Välkomna till programmet. Nu kommer förfilmen så ringer vi till Erland faktiskt idag. Vad roligt detta. Lilla vardagstipset. Någonting man kan göra väldigt enkelt i vardagen. Nummer ett. Man har en avokado. Och ja, den ska delas och göras i små bitar för en sallad. Och så har du också en sax. Då klipper du upp avokadon. Detta visar att du klipper med saxen. Inga knivar och diska. Inget sånt. Och sen så hoppar kärnan ut som du såg att den la sig i handen. Tar man kärnan på saxen här. Med en slunga stambort. Och du har det fina köttet som du bara klipper upp i små bitar. Rakt i salladen på detta viset. Med avokado alltså. Så där enkelt kan det vara. Man ska inte göra vardagen konstigare än vad den är faktiskt. Det var nummer ett. Ja, gott folk. Kommit in i vårat program vissångstunden, alltså som vi kallar det. Nu sjunger vi som fan igen. Heter ju den här lilla stunden vi har där. Vi sjunger lite sjömanssånger ifrån västkusten så fint. Vi ska börja med den här fina. Där gick skeppet i kvav, men alla var glada en dag, heter den. Det var en gammal sjömatros, han hette Välter Hörnet och vänaste mannen på vår jord. Herregud vad det rökte som bot, han var grinig på det
Sluta röka, annars nitar jag er med. Men en dag gick de ihop hela gänget och tog honom av daga. De rökte ihjäl Walter G. Herregud, vilken grej. Han var som en böckling pastej. Walter G, som han hette än idag. Och en gamla fina Walter G som vi njuter. Ett gammalt luder hade vi ombord. Hon sa som lyssnar. Så svåra tongångar här. Ett gammalt luder hade vi ombord. Hon hette Margareta, ska ni tro. Hon räknades till de bästa, hon gav sig faktiskt hän. Hon älskade sitt jobb i vått och topp. Det var ett skepp som hette Öresundsskeppet. La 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 la. Det är ingen lång sång, men den är fin. Den är oerhört väl spelad här på västkusten. Kanske en av de finaste visorna. En sång som man inte spelar varje dag kanske, men som har ändå sin rättmätiga plats här i Göteborg. Den här. Ryssan lull. Kittelpull. Här kom tre vandringsmän på väg. Tror man faktiskt som han var. En är han håll. Den andra han har stånd. Den tredje har så rak ryggad ställning. Nu fortsätter programmet som om ingenting hade hänt. Sjunga lite grann här. Välkomna förresten till lilla västkustsångstunden som vi kallar det här för. Jag sitter här i min alkov kan man säga, min spelalkov som jag kallar den för. Programmet heter ju Lycka till, men nu har vi lite musik och skoj. Vi ska sjunga den här gamla fina visan. Det kom en man ut in i blomsterhandeln, in som den heter. Men vi ska jobba med ett annat tema idag. Ett tema som, ja, jag ska inte avslöja nu, men jag tror kanske att jag är alldeles nära vägen för bilar som åker förbi och som är. Så har jag det här. Familjen sitter ju så långt bort som möjligt. Men det här är anslutning till garaget faktiskt. Det är inget som jag skäms för, men jag bara nämner det ifall det låter väldigt konstigt här ute. Det kom en gång en lycklig man i en ostaffär där in. Han tänkte köpa ostar han för en 50-60 kronor. Men vilken ost han skulle ha, han det var ganska tveksam var. När han så ett råd vill ha, steg det fram en tanta och sa som så som sa. Ostar för en 60 spänn, då ska du ta en Jarlsberger, här min vän. Alltså för Jarlsberger får du, och det är ost, du betalar inte för hålen, vejvar ost. Så gick han mjukt ner och sa förlåt mig, fru Prost, hon heter fru Prost den här, kände den, hon bodde ju alldeles nära till det. Men lägg dig fan inte i, vilka ost jag köper, ditt jävla fettiglin, sa man här, fettiglin alltså, ditt jävla fettiglin kallar han käringen för. Och så, men vad säger du herr Hans? Han heter Hans efter han, Peter Hans, fint. Och nu ska du få det en jävla grej om det. Så jag tar ostsnöret, vet du, som en strypsnara så här. Och la den runt mannens hals. Och herregud, kan du inte få någon luft här ut alls? Så det hela slutade med att hon fick ta hela 12 år på en anstalt. För att hon dödade en man som bara frågade om en ostaffärsspörsmål. Där var den fina sången. Där klingar den ut. Ostsången alltså. Sjunger man ju när jag var liten. Sen dog den av. Men nu har jag tagit upp den igen här. Vi börjar alldeles strax med ett vanligt inslag i programmet också.